Idag är jag här på Bygg-Ole för att hämta varor som jag beställt. Och jag ska komplettera ett bygge ute i Saltsjöbaden. Ja, min kontakt på Bygg-Ole är Micke. Det är jättebra att ha en personlig kontakt. Överhuvudtaget så är det personliga relationer vi har här. Jag behöver det. Ett brett område, byggsektorn. Tjena Micke. En del kan man ju ta reda på själv, men genom Micke så kan jag få hjälp med att ta reda på vad jag behöver till det specifika momentet på ett visst bygge. Det bästa med att vara proffsäljare på Bygg-Ole är det sociala spelet med kunderna. Prat, mejl, allting. Och sen att vi överträffar kundens förväntan. Det är mitt mål. Att överträffa. Kundens förväntan, vi tar hand om helheten. De ska känna sig trygga. Jag har använt mig av Bygg-Ole i princip sedan den här firman startades. Honkonen Byggnads AB har funnits i drygt 10 år. Jag brukar gå in på Bygg-Oles e-handelsportal och när jag räknar på jobb för att se vad det finns för varor under på hyllan så att säga. Och när jag ska ta fram priser till kunder så är det en väldigt smidig tjänst. Jag tycker att det är bra kompetens hos de som sitter som säljare generellt, inte bara Micke. Så det är det viktigt för oss som bygger. Det är så brett område. Vi behöver någon som supportar oss med olika frågor. Det tror jag är den allra viktigaste delen i att vara professionell kund här. Det finns ganska många olika kompetenser. Det finns många säljare som kan hjälpa mig. Ja, nu drar jag till bygget så grabbarna har någonting att göra. Hej då!